I väntan på att Kiruna nya sjukhus står klart vill vi i sjukvårdspartiet öppna upp en gynekologisk mottagning i det nuvarande sjukhuset. Det tycker jag låter som en jättebra idé och det skulle göra stor skillnad för Kirunas kvinnor. Verkligen. Sjukvården i Norrbotten ska ledas av sjukvårdspartiet, för vi prioriterar vården.